Rättvist och jämlikt, det är ju viktigt, men frågan är hur det ska gå till. Maria Landeborn är här för att reda ut begreppen. Välkommen. Tack. Hur är det nu i en relation? Hur ska man egentligen göra med pengar när man flyttar ihop? Så jag tror att det är viktigt att börja prata om det på en gång. Medan man fortfarande flyttar ihop, man är lite mer nykära och det känns liksom spännande och roligt. Och då tror jag att många väntar med det för att man tycker att prata om pengar och utgifter, det känns trist. Lite jobbigt. Ja, men det gör ju det. Men det är ju ändå då man har chansen att komma överens och hitta en bra lösning. Inte när det väl har kört ihop sig och man börjar bli osams om utgifterna, för då är det mycket svårare. Enligt dig, vad är det ämne som mest gör att man kommer ihop sig lite när det gäller ekonomin? Alltså det handlar ju mycket om dels de här småutgifterna och kostnader för mat. Vi har gjort undersökningar också som visar att matkostnaderna, det är ofta en person som går och handlar allting, bär hem kassarna, medan en annan kanske kör andra typer av investeringar. Så att någonstans så lägger man båda ut pengar, men vissa delar gynnar familjen, andra kanske gynnar mer en enskild person, och just det kan orsaka konflikter. Det är några dagar kvar innan julilönen kommer, och man brukar ju säga att det är mycket månad i slutet av pengarna. Vad har du för spartips? Så jag tror att det handlar mycket om att ta kontroll över småutgifterna. För det som gärna äter upp en del av plånboken, det är så här spontana inköp. Det kan vara kläder, hemelektronik. Vi såg här hur lätt det är att klicka hem saker på nätet idag. Och det är enkelt att gå in och handla saker. Man kommer på något man tycker att man behöver. Och sen så är det småutgifter som så här, köpa en latte på väg till jobbet. Man är törstig så man går in och köper en vatten som man kunde druckit gratis innan man gick från jobbet. Mycket sådana saker som kostar mycket mer än vad man tror i slutändan. Och det här handlar ju om att man ska veta hur mycket pengar har jag i plånboken innan det är slut. Och att man ser till att det räcker månaden ut. Men gäller det här också de här berömda svarta hålen? Det vill säga, viss del vet man ju vad pengarna går till, men plötsligt är de borta och man vet inte var de har tagit vägen. Ja, det här är nog en bov i de här svarta hålen. Och jag tror att det bästa sättet att få kontroll på dem, det är ju att göra en budget och att föra kassabok. Så har man svarta hål, man märker i slutet på månaden, nu fattas det 2000 igen. Då tycker jag att man ska ta en eller två månader, skriva ner vad man gör av med pengarna på. Och man ska även skriva ner sådana här småutgifter. För det kan visa sig att det faktiskt är de som summerar till 1500 kronor i slutet av månaden. Så gör det en eller två månader, kolla vart de pengarna är vägen. Och sen gör du en budget och den ska du inte överskrida. Då kommer det bli lättare att både spara och komma överens med sambon. Men hur pass ordentlig är människor egentligen? Ja, men jag tror att det här är svårt. Och man ser ju det bland annat på samboavtal är ju en sak som är jättebra. Och det är ganska få sambo som faktiskt har det. Så jag tror att just det här med pengar, tycker man det är laddat, det är tråkigt, man skjuter upp det. Men det är kanske en av de absolut viktigaste sakerna att prata om när man flyttar ihop, tycker jag. Slutligen, dina bästa råd för privatekonomi, vad skulle du säga då? Mina bästa råd är nog att man, just att man har kontroll på hur mycket får jag in, vad har jag för fasta kostnader och att man ser till att man skapar utrymme för sparande. För har man ett bra sparande så kommer inte den här typen av problem vara något problem längre fram. Det låter som ordning, reda och ärlighet verkar vara viktiga komponenter i ett förhållande. Det tycker jag är bra nyckelord. Ja, tack så hemskt mycket Maria för att du kom hit.